bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng. Du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Assistansbilarna förbereder banan inför det stora loppet. Lastaren lägger för säkerhets skull däck runt de farliga svängarna. Polisbilen har med sig koner för att blockera banan från vanliga bilar. Kranbilen sätter dit trafikljuset vid startlinjen. Och detta är deltagarna i loppet. Små racerbilar. Titta, några av dem kommer med en bilförare. Bilar, kör ner. Loppet börjar snart. Bilarna startar sina motorer. Röd. Gul. Grön. Kör! Det är ett lopp där framme. De är så snabba. Alla bilarna klarade att åka igenom loopen. En snabb sväng. Oj, den gula bilen hann inte svänga. Bärgningsbilen lämnar garaget. Bärgningsbilen hjälper racerbilen att välta tillbaka. Nu måste du boxera bilen till reparation. Loppet är över för den gula bilen. Racerbilarna börjar med sitt andra lopp. Den blå bilen med nummer 5 leder. Alla klarade loopen igen. Svängen också. Bilarna åker igenom tunneln. Det genomskinliga röret. I svängen kör den lilla bilen om den gröna. Vem kommer att komma först? Hurra! Loppet är över! På tredje plats kommer den orangea bilen med nummer 2. På andra plats kommer den röda bilen. Och på första plats kom den blå bilen. Grattis! Efter loppet tar kranbilen bort trafikljuset. Gatsoparen städar banan. Bra jobbat, assistansbilar! Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar!
Bilar, bilar, görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng, du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det här är en väg. Det här är ett garage. Vem ska gå till jobbet idag? Det här är en ambulans. Om det uppstår en nödsituation sätter den på sina lampor och sin siren. Ambulansen transporterar patienter till sjukhuset. Och det här är en bärgningsbil. Bärgningsbilen hjälper till att flytta bilar som har gått sönder. Den här taxin har fått punktering. Bärgningsbilen tar taxin till mekanikern. Assistansbilarna återvänder till sitt garage för att vila. Hej då, bilarna! Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng, du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det här är assistansbilarnas garage. En flakbil åker ut från den gröna dörren. En flakbil är ett mindre fordon som har ett flak man kan lasta på. Jag undrar vad vår flakbil ska lasta idag. Vad tror du att det är? Oj, stora tunga stockar. Titta, kranbilen lägger upp dem på flakbilen. En stock. En till. En tredje stock.
många stockar. Flockbilen, kör försiktigt. Åh nej, du kan inte åka igenom där. Du kan inte köra så långa stockar på en så liten flakbil. Tre stockar rullar ner i ån. Vad ska vi göra? Nu kan inte båten åka under bron. Vem kan hjälpa att få upp stockarna från vattnet? Det här är en timmerbil med en speciell grip. Timmerbilen kör fram till ån. Lyfter upp gripen och tar upp stockarna. Timmerbilen har ett långt flak för att kunna stapla stockar horisontellt. Vi lägger också upp flakbilens stockar på timmerbilen. Fyra stockar. Fem. Och var är den sjätte stocken? Låt oss titta. Här är den. Den ligger på kanten. Ta upp stocken, timmerbilen, och kör till sågverket. Flakbilen kör tillbaka till garaget. Timmerbilen kör också till garaget. Han är färdig med sitt arbete. Assistansbilar.